Markus evangeliet. Del 7. Inför stora rådet. Det stora rådet, Sanhedrin, det högsta beslutande organet bland judarna, med 71 medlemmar från fariseerna och saduceerna, var helt eller delvis samlade hemma hos översteprästen och väntade på att mästaren skulle föras dit. Rådet kunde aldrig på eget initiativ lägga fram en anklagelse. Bara om vittnen kom och begärde få sin sak prövad, togs frågan upp. Det var därför någon var tvungen att ange honom, och man behövde även vittnesmål mot honom. De förde Jesus till översteprästen, och där samlades alla översteprästerna och de äldste och de skriftlärda. Petrus följde efter Jesus på avstånd, ända in på översteprästens gård. Där satt han sedan bland rättstjänarna och värmde sig vid elden. Översteprästerna och hela stora rådet försökte få fram ett vittnesmål mot Jesus för att kunna döma honom till döden. Men de fann inget. Många vittnade falskt mot honom, men deras vittnesmål stämde inte överens. Då trädde några fram och vittnade falskt mot honom och sa: "Vi har hört honom säga, jag ska riva ner det här templet som är gjort av människohand och på 3 dagar bygga upp ett annat som inte är gjort av människohand." Men inte heller denna gång stämde deras vittnesmål överens. Då reste sig översteprästen och steg fram och frågade Jesus: "Svarar du inte på vad du vittnar mot dig?" Men Jesus var tyst och svarade inte. Återigen frågade översteprästen honom: "Är du Messias, den välsignades son?" Jesus svarade: "Jag är. Och ni ska få se människosonen sitta på maktens högra sida och komma bland himlens moln." Då rev översteprästen sönder sina kläder. Att slita sönder sina kläder var det judiska uttrycket för att visa häftig sorg eller fasa. Se första Moseboken 37:29, 34, andra Kungaboken 18:37, 19:1, Jeremia 41:5, Apostlagärningarna 14:14. Tunikan var det innersta plagget. Bara välbärgade personer bar 2 tunikor. Se Markus 6:9. Ordet slita sönder förstärker att det var en dramatisk scen. Översteprästen tog tag i halslinningen med sina händer och rev upp sina båda tunikor någon decimeter. Lagen förbjöd översteprästen att riva sönder sina kläder för privat sorg. Se tredje Moseboken 10:6, 21:10. Dock verkar detta vara tillåtet då han agerade som en domare och uttryckte sin förskräckelse över en hädelse som yttrats i hans närvaro. Han sa: "Behöver vi några fler vittnen? Ni har hört hädelsen. Vad anser ni?" Alla dömde honom skyldig till döden. Några började spotta på honom, täckte över hans ansikte och slog honom med knytnävarna och sa: "Profetera!" Och rättstjänarna tog emot honom med slag i ansiktet. Petrus förnekar mästaren. Medan Petrus var nere på gården kom en av översteprästens tjänsteflickor dit. När hon fick se Petrus där han satt och värmde sig såg hon på honom och sa: "Du var också med den där Jesus från Nazaret." Men han nekade: "Jag vet inte vad du pratar om. Jag förstår inte." Han gick ut på yttergården. Då gol tuppen. Tjänsteflickan såg honom och sa igen till dem som stod där: "Han är en av dem." I Matteus 26:71 är det tydligt att det är en annan tjänsteflicka än den i vers 66. Utifrån Johannes 18:25 var det inte bara en tjänsteflicka som pratade, utan flera tjänare.
Men det var antagligen hon som tog initiativet och var den pådrivande att försöka avslöja Simon Petrus. Men Petrus nekade igen. Strax därefter sa det som stod där återigen till Petrus: Visst är du en av dem. Du är ju Galilee. Uppe i Galileen pratade man en bredare, lantligare dialekt som inte gick att dölja. Se Matteus 26:73. Men han började förbanna och svära: Jag känner inte den där mannen som ni talar om. Och strax gol tuppen för andra gången. Då kom Petrus ihåg orden som Jesus hade sagt till honom: Innan tuppen gal två gånger ska du tre gånger förneka mig. Och han brast i gråt. Inom Jerusalems portar fanns det under mästarens tid inga hönsbord. Det har konstaterats att det var den första bönevakten som hördes tidigt på morgonen. Den utfördes av en utropare från Jeriko som hade en röst så stark och speciell att han kunde höras ända ner till Jeriko. Kapitel 15. Inför Pilatus. Redan tidigt på morgonen tog översteprästerna sitt beslut tillsammans med de äldste och de skriftlärda, hela stora rådet. De band Jesus och förde bort honom och utlämnade honom till Pilatus. Pontius Pilatus ansvarade inför den romerska kejsaren för regionerna Judén och Samarien och bodde i Caesarea vid Medelhavskusten. Eftersom Jerusalem ingick i hans område var han stationerad där under de judiska högtiderna för att snabbt kunna avstyra eventuella oroligheter och uppror bland judarna. Antagligen bodde han och hans hustru i Antoniaborgen som ligger i anslutning till tempelområdet i det nordvästra hörnet. Under högtiden fanns även den romerske ståthållaren Herodes Antipas i Jerusalem. Han ansvarade för Galileen och Perien. Pilatus frågade honom: Så du är judarnas kung? Jesus svarade: Du själv säger det. Man läste antagligen från en lång lista med anklagelser hur han brutit både mot judisk och romersk lag, att han varit en farlig förrädare mot romerska riket, rebell, falsk messiasfigur och så vidare. Se Lukas 23:2. Rent politiskt hade judarna stor frihet att utöva sin religion och kultur. Romarna hade som policy att tillåta de erövrade länderna att behålla sina religiösa vanor, och judendomen var en godkänd religion inom romarriket. Villkoret för denna frihet var dock att de religiösa ledarna samarbetade med ockupationsmakten och såg till att kväva alla oroligheter bland sina landsmän. Det var alltså inte bara Jesuas anspråk och påstådda hädelse som var orsaken till deras anklagelser. De var rädda för att få sina privilegier indragna, både privat och som folk. Jesua var inte den första som hade utropat sig som messias. Många hade gjort det och skapat oro i samhället. Något som de judiska ledarna nu med alla medel ville stoppa. Se även Markus 15:7, Apostlagärningarna 21:30-32 och 38. Överste prästen anklagade honom häftigt och Pilatus frågade honom på nytt: Svarar du inte? Du hör hur mycket de anklagar dig för. Men Jesus svarade inget mer och Pilatus var förundrad. I normala fall brukade den anklagade försvara sig med österländsk iver. Under förhöret med Pontius Pilatus framkommer det att han var från Galileen. Pilatus skickar då mästaren till Herodes Antipas eftersom han hade varit mest aktiv på hans territorium. Därför hörs han och skickas sedan igen tillbaka till Pontius Pilatus. Se Lukas 23:1-12. Barabbas friges. Vid högtiden brukade Pilatus frige en fånge, den som det begärde.
Där fanns nu en man som hette Barabbas. Han satt fängslad tillsammans med andra upprorsmän som hade begått mord under oroligheterna. När folket kom fram och började be honom göra som han brukade för dem, svarade Pilatus: "Vill ni att jag friger judarnas kung åt er?" Han förstod nämligen att det var av avund som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade folket till att istället be att få Barabbas fri. Pilatus frågade dem än en gång: "Vad ska jag då göra med honom som ni kallar judarnas kung?" De skrek tillbaka: "Korsfäst honom!" Och eftersom Pilatus ville göra folket till viljes släppte han Barabbas och lät gissla Jesus och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Mästaren blev falskt anklagad för samma brott som Barabbas gjort sig skyldig till. Barabbas, faderns son, blev frikänd medan Guds son blev avrättad. Poängen är tydlig. Yeshua är den som tar vårt straff på sig i utbyte för att vi ska gå fria. Yeshua hånas och misshandlas. Soldaterna förde in Jesus på gården, det vill säga pretoriet, och sammankallade hela vaktstyrkan. De klädde honom i en purpurmantel och vred ihop en törnekrona och satte den på honom. Sedan började de hälsa honom: "Leve judarnas kung!" De slog honom i huvudet med en käpp, spottade på honom och böjde knä och tillbad honom. När de hade hånat honom tog de av honom purpurmanteln och klädde honom i hans egna kläder. Sedan förde de ut honom för att korsfästas. På väg till Golgata. Den lodräta stolpen var permanent fastsatt vid avrättningsplatsen, som ofta låg på en höjd strax utanför staden. Den dömde fick själv bära ett bärsjord som vägde 40-50 kilo dit. Enligt romersk lag kunde statsanställda tvinga vem som helst att bära bagage och utrustning en romersk mil, vilket motsvarar 1,5 kilometer. Se även Matteus 5:41. Simon, som var född i staden Kyrene i Nordafrika, var på väg in i staden. Istället tvingades han vända för att bära mästarens tvärstock ut till Golgata. De hejdade en man som just kom in från landet, Simon från Kyrene, far till Alexander och Rufus. Honom tvingade de att bära Jesu kors. Simon är ett typiskt judiskt namn, vilket antyder att han var en jude som kommit till Jerusalem för att fira påskhögtiden. Uttrycket att han kom från landet, grekiska agros, har ibland tolkats som han har arbetat på fälten. Det är dock inte troligt. Enligt judiska sabbatslagar var det förbjudet att ens inspektera fälten på sabbaten. Händelsen sker också före 9 på morgonen, långt innan arbetsdagens slut. Se vers 25. Samma uttryck används om Emmausvandrarna för att beskriva att de lämnade staden och var på väg ut på landet. Se Markus 16:12. Att Simons söner nämns vid namn är antagligen för att de är kända för Markus evangeliets läsare. I Romarbrevet hälsar Paulus speciellt till just Rufus och hans mor. Se Romarbrevet 16:13. Om det är samma Rufus tillhörde Simons familj senare församlingen i Rom. Och det förde Jesus till den plats som kallas Golgata, som betyder dödskalleplatsen. De försökte ge honom vin blandat med myrra, men han tog inte emot det. Och de korsfäste honom och delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om vad var och en skulle få. Korsfästelsen. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det skrivet: "Judarnas kung." De fyra evangelieförfattarna
nämner alla att det stod judarnas honung på skylten. De väljer dock att ta med olika delar av de inledande orden. Detta är ingen motsägelse. Istället ger det tillsammans den fulla bilden. Troligtvis hade skylten följande text. Detta är Jeshua från Nazaret, judarnas konung, vilket är summan av Matteus 27:37, Lukas 23:38 och Johannes 19:19. Texten var skriven på hebreiska, latin och grekiska. De hebreiska begynnelsebokstäverna bildar tetragrammet JHVH. Se Johannes 19:20-22. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare, den ene på hans högra sida och den andra på hans vänstra. De som gick förbi hånade honom och skakade på huvudet och sa: "Ha! Du som river templet och bygger upp det på 3 dagar, fräls dig själv och kom ner från korset." På samma sätt förlöjligade överste prästerna och de skriftlärda honom och sa till varandra: "Andra har han frälst, sig själv kan han inte frälsa. Han är Messias, Israels kung. Nu får han komma ner från korset så att vi får se det och tro." Också de som var korsfästa tillsammans med honom hånade honom. Vid 6:e timmen kom ett mörker över hela landet som varade fram till 9:e timmen. Mästarens död. Vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: "Eloi, Eloi, lema sabachthani." Det betyder: min Gud, varför har du övergett mig?" Några av dem som stod där hörde det och sa: "Hör, han ropar på Elia." En av dem sprang och fyllde en svamp med ättikvin, fäste den runt en käpp och gav honom att dricka och sa: "Vänta så får vi se om Elia kommer och tar ner honom." Men Jesus ropade med hög röst och gav sedan upp andan. Då brast förhänget i templet i 2 delar, uppifrån och ända ner. Förlåten avskiljer den allra heligaste delen av templet. Att det revs itu uppifrån betonar att det var Gud som öppnade vägen för människan att ha gemenskap med honom. Enligt tidig judisk tradition, som i vissa delar kan ha överdrifter, bestod den av 2 tjocka tyg vävda i 1 stycke, upphängda 1,5 meter från varandra. Varje draperi var 18 meter högt, 9 meter brett och ett par centimeter tjockt, och det krävdes 300 präster för att lyfta det. När officeren som stod framför honom såg att han gav upp andan på det sättet sa han: "Den mannen var verkligen Guds son." Även några kvinnor stod på avstånd och såg på. Bland dem var Maria Magdalena och den Maria som var Jakob den yngres och Joses mor, samt Salome. De hade följt Jesus medan han var i Galileen och tjänat honom. Där fanns också många andra kvinnor som hade gått med honom upp till Jerusalem. Dessa kvinnor blev ögonvittnen till flera stora händelser i mästarens liv. Hans död, se vers 40-41. Begravning, se vers 47. Och uppståndelsen, se vers 16:1. Dessa 3 kvinnor tillsammans med andra från Galileen var i Jerusalem för att betjäna honom. Mästarens begravning. Det var nu redan kväll. Eftersom det var förberedelsedag, dagen före sabbaten, kom Josef från Arimatea dit. Han var en ansedd rådsherre som också väntade på Guds rike. Han tog mod till sig och gick in till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus blev förvånad över att Jesus redan skulle ha dött och kallade till sig officeren och frågade honom om Jesus varit död länge. När han fick det bekräftat av officeren
lät han Josef få den döda kroppen. Josef köpte då linnetyg, tog ner honom och svepte honom i linnetyget och la honom i en grav som var uthuggen i klippan. Sedan rullade han en sten för ingången till graven. Maria Magdalena och Maria, Josefs mor, såg var han blev lagd. Den judiska veckosabbaten börjar vid solnedgången på fredagskvällen. Kvällen delas upp i två delar. Där den första, tidiga kvällen, infaller mellan 3 och 6 på eftermiddagen, innan den nya dagen börjar. Den andra kvällen infaller efter solnedgången vid 6-tiden. 15-16 Nisan, torsdag kväll till lördag eftermiddag. Jesua vilar i graven. År 30 efter Kristus är det 2 sabbater efter varandra. Den första dagen är det osyrade brödets högtid. Nisan 15 är en höghelig sabbat. Den följs av veckosabbaten, Nisan 16, som varar från fredag kväll till lördag eftermiddag. Se Matteus 28:1. Det är nu den 16 Nisan enligt den judiska almanackan. Kapitel 16. När sabbaten var över köpte Maria Magdalena och Maria, Jakobs mor, och Salome väldoftande oljor för att gå och smörja honom. Efter solnedgången öppnade affärerna några timmar. År 30 efter Kristus sträcker sig den 17 Nisan från lördag kväll till söndag eftermiddag. Det är alltså den tredje dagen i det osyrade brödets högtid. Och detta år sammanfaller dagen också med förstlingsfruktens högtid, Bikurim. Se 3 Moseboken 23:9-14. Det finns 2 traditioner för offren kring denna högtid. Enligt fariseerna skulle förstlingsoffret ske på kvällen, medan saduceerna ansåg att det var på morgonen. Eftersom det sistnämnda var i majoritet i Sanhedrin, så skedde viftoffret troligen tidigt på söndagsmorgonen. Tänk om samtidigt som en kärve viftades i templet som ett förstlingsoffer spreds nyheten om att Jeshua var uppstånden. Se 1 Korintherbrevet 15:20. Bibeln redogör ju inte exakt för när Jeshua uppstår. Bara att graven är tom vid gryningen på den första veckodagen, söndagen. Se vers 2 och 6. Han är uppstånden. Mycket tidigt den första veckodagen kom de till graven när solen gick upp. De sa till varandra: vem ska rulla bort stenen från gravöppningen åt oss? Men när de lyfte blicken fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick då in i graven och såg en ung man sitta på höger sida, klädd i en lång vit dräkt. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker Jesus från Nasaret, en korsfäste. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där de la honom. Men gå och säg till hans lärjungar, och särskilt till Petrus: han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom, så som han har sagt er. Petrus hade förnekat mästaren och avsagt sig lärjungaskapet. Nu får han en särskild hälsning och uppmuntran att få möta den uppståndne. Då gick de ut och flydde från graven, fyllda av bävan och bestörtning. Och de sa ingenting till någon, eftersom de var rädda. Markus avslutar sitt evangelium på samma sätt som han började, snabbt och kortfattat. Det sker också på ett ödmjukt sätt. Några kvinnor får vara med i det största miraklet när Messias har uppstått och får gå med ett himmelskt budskap till lärjungarna, vilket gör dem till de första som predikar uppståndelsen. Den uppståndne visar sig. De sista verserna, 9-20, finns med i senare manuskript, men inte i det tidigaste.
De tidiga kyrkofäderna kände inte till dem och stilen skiljer sig jämfört med det övriga evangeliet. Innehållet i dessa verser stämmer överens med övriga Bibeln, men man bör inte bygga någon doktrin på enstaka ordalydelser från just dessa verser. När Jesus hade uppstått på första veckodagens morgon visade han sig först för Maria Magdalena, som han hade befriat från 7 onda andar. Hon gick och berättade det för dem som hade varit med honom och som nu sörjde och grät. Men när de fick höra att han levde och att hon hade sett honom, trodde de inte på det. Han visade sig för 2 lärjungar. Sedan visade han sig i en annan gestalt för 2 av dem som var på väg ut på landet. De gick också och berättade det för de andra, men inte heller de blev trodda. Han visade sig för de 11 lärjungarna. Till slut visade han sig för de 11 när de låg till bords. Och han klandrade dem för deras otro och deras hårda hjärtan, eftersom de inte hade trott på det som sett honom uppstånden. Och han sa till dem: gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala nya tungomål. De ska ta ormar med händerna, och dricker de något dödligt gift ska de inte skada dem. De ska lägga händerna på sjuka, och de ska bli friska. Himmelsfärden. När Herren Jesus hade talat till dem togs han upp till himlen och satte sig på Guds högra sida. Och det gick ut och predikade överallt. Och Herren verkade tillsammans med dem och bekräftade ordet genom det tecken som åtföljde det. Uppläsare är med tacksamt tillstånd av Svenska Folkbibeln, Sven Bergling, 2015. Kommentarer är hämtade med tacksamt tillstånd av Svenska Kärnbibelns nätversion, januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version av Markus evangelium har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Markus tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn, Yeshua. Troende har fått ersätta kristna, eftersom Markus själv aldrig kallar sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre, YouTube, så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.